Har för mig säger jag. Nej, han hade en pidgey som sin första. No props for me. Bubbel, ja. Åh jävlar, vi ska inte lika mycket. Det här kan bli hemskt alltså. Nej, inte Sand Attack. Det värsta i hela spelet som finns. Accuracy Drop. Och Evasion. Anus. Nej, inte! Nu jävlar! Det som är sorgligt är att han har vunnit redan. Jag har inte en chans. Jag kan inte träffa en enda attack. Och nu kan jag ännu mindre träffa. Och nu kan jag ännu mindre träffa. Det här är säkert fel grammatik, men... ja, jag kan inte träffa helt enkelt. Vad fan gör man då? Kom igen, en jävla hit till. Jag offrar dig. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Wow, redan första döden för Squirty. Nej, han dog för att jag powerlevelade honom faktiskt. Men det här är ju jämnt. Sjukt jämnt. Vänta, jag kan fan ta det här. En till bara. Åh nej. Jag lär ju dö nu. Crit! Ditt as. Jag vägrar förlora, jag vägrar förlora. Jag loadar, quick loadar. Okej. Då måste jag plocka den här jäveln. Annars får jag powerlevela Squirt lite mer. Om en redan sen, alltså ditt jävla svullo. Ja, en träff. En till. Speedfell. Kom igen, en till. En till! Ja, perfekt. Jaha. Det där sög ju. Det där sög otroligt. Jag åker inte sin name Pidgey för han kan ju one-hitta den. Om han krittar. Ja, skitbra. Ding talp! Ingen ny attack, ingen utveckling. Jag vill byta till Birdie! Ja! Jag kan säkert ta det här med Pidgey. Fan vad jag skulle lämna då. Åh, det är normal. Jag tror det var... Fuck! Vänta, just det. Flying finns ju inte ens på det här. Nej, flying har jag inte ens kommit än. Eller? Jag kan fan inte det där. Jag spammar tail whips. Det känns som en bra taktik. Spamma tail whips. Jag tror inte han har någon gräsattack om inte han har leechid. Jag tror inte det går att köra honom mer nu, men jag provar en till. Det gick skitbra. Ja, nu räcker det med tail whips. Nu kommer one-hitten. BAM! Fast nej. Leechid, han hade den. As. Dö snälla. Yesa! Birdie levela 4. Det var inte så jättemycket. Kallar du mig lacker? Du måste ha badge scary, don't you know? Hopp! Oj, det där var inget kul.
Nidoran, en skit Pokémon. Let's catch it, yay. Bubbel. För jag ska catcha dem alla. Förstår ni? Ja, Nidoran. Just det, det kan ju bli Nidoking, den är fett bra. Ska fan satsa på det. Gör då. Ni får gärna se att mina namn är jättemogna. Jag är fullkomligt medveten egentligen, men då. Så, kung pung. Så det fick vi inte göra. Jag vill ha en cykel nu. Alltid undrar en grej. När man cyklar på det här så ser det ut som hatten fucker ur. Jag vet inte om det blir en hjälm eller om det bara är någon sprite-bug. Ja, jag vill heala. Bara gå fort. Fick bra, hejdå. Okej, just det. Nej, jag skiter i det. Jag orkar faktiskt inte. Om det är tid, om det kommer jag möta senare i alla fall. Så jag tänkte så här. Jag, nej förresten. Innan jag går till Viridian Forest så ska jag powerlevela Kung Pung och Birdie. Så baby. Så där. Nu har jag Birdie på level 10. Kung Pung på level. Nej. Ja, kungpung på level 9 och Birdie på level 10. Jag vill bara fixa så kungpung lämnar 10 lite snabbt. För det skulle vara nice om alla var level 10 förutom Squirty. Squirty heter han förresten. Nu då. 10. Skitbra. Kanske ska jag heala honom. Och har jag rätt ordning? Det var faktiskt mycket enklare att powerlevela Pidgey än Nidoran. Inte fan varför. Och jag har inte snabb heala. Skitbra, tack. Så, nu ska vi till Viridian Forest. Ja. För att man ska kunna fånga Pikachu här. I Viridian Forest, alltså inte här. Varför? Men just space. Se på one hit. Alltså, det var inte så nära. Vad fan är det? Nu tror jag att jag ska käka innan vi fortsätter med det här, så jag drar en snabb save och säger så här: vi ses nästa gång med Pokémon Red. Ni får gärna lämna så suggestions, så önskemål och grejer, vad ni vill att vi ska göra på det här spelet i kommentarer, och gärna gilla eller ogilla eller vad fan ni vill. Prenumerera också om ni inte har gjort det. Hello there, Sharon.